Rapporten om kvinnors sjukfrånvaro bygger på en registerstudie där ni undersökt sambandet mellan graden av jämställdhet mellan makarna i såväl hemmet som på arbetsmarknaden och risken för mammans sjukskrivning. Vad kom ni fram till? Ja, för det första så ser vi att kvinnor är mer sjukskrivna redan före första barnets födelse jämfört med män. Men den här risken ökar med första barnet och särskilt stora skillnader mellan kvinnor och män då efter andra barnet. Och för det andra så ser vi att kvinnor som är dubbelarbetande i bemärkelsen att de tar största ansvaret hemma, de tar mest föräldrapenning och vabbar mest och också då arbetar på arbetsmarknaden i lika hög utsträckning som sina män, löper betydligt större risk för sjukskrivning. Och för det tredje så ser vi att föräldrar som har vårdkrävande barn hemma, de får vårdbidrag för barn med funktionsnedsättning, de löper betydligt större risk för sjukskrivning än andra föräldrar. Och särskilt stor är den här risken för mammor. Förutom dubbelarbete, vilka andra faktorer kan påverka kvinnors sjukskrivningar? Ja, vi bekräftar egentligen den gängse bilden att det är mammans utbildning, inkomst och vilket yrke man arbetar i som ser ut och som varierar tydligt med risken för sjukskrivning. Och det är kvinnor i vård- och omsorgsyrken som löper stor risk. Och ju högre inkomst och ju högre utbildning så desto färre kvinnor verkar det vara som är sjukskrivna. Kvinnor är ju i större utsträckning än män sjukskrivna med psykiska diagnoser. Finns det någon koppling mellan stressen i dubbelarbetet och kvinnors psykiska ohälsa? Det är en intressant och komplex fråga och ingenting som vi har kunnat borra i den här studien. Men förmodligen är det ju den här kombinationen av kraven i arbetslivet, kraven hemma och också kvinnan och kanske parets förmåga att hitta strategier i den här situationen där det finns många krav från olika håll som spelar roll. Men det här är också en fråga som vi håller på som bäst titta närmare på. Vilka är det som har psykiska diagnoser? Och vi återkommer med svaret i december. Tack!